Muhammad Alihi var en troende muslim som var säker på att han var en god muslim. Att hans böner och gudsdyrkan räckte. Men han värvades av en organisation i Danmark som lyckades övertyga honom om att han måste göra mycket mer än att tro på Gud. Det tog honom flera år att inse att han värvats till politisk islam. Att han blivit islamist. De brugte jo profetens udtalelse. Løsrevet selvfølgelig, isoleret fra alle mulige andre udtalelser. Det vidste jeg ikke dengang. Og de brugte korancitater. Igen løsrevet eller udvalgt. Selektivt for at tjene deres formål. Ikke? Det vidste jeg heller ikke dengang. Men det var så virkningsfuldt for mig som ung menneske. Og jeg må indrømme, dengang jeg havde ingen kritisk sans eller skepsis. Jeg synes bare, det lød så rigtigt. Ann-Sofie Roald och Pernilla Weiss insåg först efter att de hoppat av att de varit en del av en islamistisk rörelse i Sverige. Jag tänkte aldrig att jag jobbar för politisk islam. Jag tänkte att jag jobbar för islam. Så det var aldrig någon som tänkte att det är ett politiskt projekt. Man bara tänkte att det var så islam var. Och så på den tiden så var det en slags omedvetenhet. Men så i eftertid så är det klart att man ser det på ett helt annat sätt. Man förstår egentligen de processerna man har varit igenom själv och också den processen som den islamiska utvecklingen har varit igenom. Det handlar inte om så kallade jihadister, de militanta extremister som alla tar avstånd från. I Sverige handlar det om de som marknadsför sig som representanter för medelvägen i islam och betraktas av samhället som en garant mot fundamentalism och extremism. Men vi har träffat avhoppare som säger att de har en islamistisk agenda. Han hette Leon men fick sitt muslimska namn Mohammed när han konverterade till islam. Det började när han bara var tonåring med att han blev kär i en klasskamrat, en muslimsk flicka från Makedonien. Så gik vi sådan set bare i symbiose sammen. Det var ikke svært, det var ikke problematisk. Det var bare to mennesker på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. På det tidspunkt tænker jeg jo ikke over alle de konsekvenser, der er i det her valg. Jeg er ung, jeg er forelsket, og min kone er også ung og forelsket. Pernilla Weiss var 21 år gammal när hon konverterade. Men hon var inte religiös, tvärtom, hon ifrågasatte religion. Hon var samhällsengagerad och politiskt intresserad med vänstersympatier. Men så blev hon kär i en muslimsk man. Så blev det väldigt mycket att jag helt plötsligt ingick i ett socialt sammanhang där det var mycket muslimer. Så att, och de påverkade mig. Och mitt resonerande som ledde fram till min konversion byggde på att när de pratade om sin tro, när de pratade om Gud, så hade jag liksom inga motargument. Jag hade liksom inget att säga att jag inte trodde. Det var liksom, jag på något sätt kände mig tom i det. Va? Och de var så himla starka i sina påståenden och sin övertygelse att det blev väldigt svårt att värja sig från det där. Den man Pernilla träffade var strikt religiös och ville att hon skulle konvertera. För Mohammed var det annorlunda. Hans flickvän kom inte alls från någon strikt religiös familj. Men de var ändå emot relationen. För de ville att deras dotter skulle gifta sig med någon från samma kultur som de själva. Det fanns inget Mohammed kunde göra för att bli accepterad. Hun får så at vide, du har et valg. Enten så vælger du os, eller også så vælger du den dreng. Vælger du den dreng, så har du ikke længere nogen familie. Så har du ikke længere noget hjem at komme hjem til. Ikke? Hon valde Mohammed. Hon packade en väska och skrev ett avskedsbrev till sina föräldrar. Och så rymde de tillsammans. Det var jo en svær tid. Især en svær, altså både en svær og en lykkelig tid. En meget ambivalent tid, fordi min kone havde en kæmpe sorg, et kæmpe savn i forhold til alle sine elskede familiemedlemmer. Men samtidig så fik hun også sin helt egen lille familie. Efter 2 år av isolering kom en bekant till Mohammed med ett förslag på hur de kunde lösa problemet. Mohammed kunde konvertera till islam.
så han bestämde sig för att göra ett försök. Og så var det altså, jeg blev utrolig overrasket over islam, fordi islam havde jo nogle ting at tilbyde, som jeg ikke havde troet var muligt. En meget, meget stor, dyb, filosofisk dybde, som netop besvarede en masse eksistentielle spørgsmål. Også en masse mysticisme. Også en masse, ja, hvad kan man sige, rigdom. Altså især det der melodiøse. Altså jeg følte, jeg bevægede mig i sådan en transcendens, hver gang jeg hørte det der. Selvom jeg ikke forstod det. Det var nærmest magisk. Det her er jo den moské, som jeg konverterede i, da jeg var 18 år gammel. Og jeg sad her foran imamen. Imamen han sad her på knæ, og jeg sad her. Og der sagde jeg så første gang trosbekendelsen, islams trosbekendelse, at der findes ingen anden Gud end Allah, og Muhammed er hans sendebud. Ihdina as-siratal mustaqim. Pernilla och Louise fick en helt annan ingång till islam än den andliga. På något sätt så hade jag aldrig tänkt så mycket på religion. Det var bara att det provocerade mig och sådär. Men man började lyssna på dem och den här absoluta sanningsanspråken lockade en lite grann. Och det lockade mig också det här med att det fanns en politisk dimension i det här mot västerländsk imperialism. Att muslimerna var missförstådda. Att man skulle alliera sig med den svaga gruppen på något sätt. Och det tror jag drev mig också in i det här. Och även för Ann-Sofie Roald, som hamnade i samma rörelse, var det framförallt politiska argument som lockade. Jag var ju utgångspunktet väldigt politisk. Jag hade ju en politisk engagemang. Så för mig så var det, alltså, det var en trosfråga, men det var ju också väl en slags solidaritetsfråga med den tredje världen och med muslimer. I deras organisation låg fokus på regler, förhållningssätt och krav på hur de skulle leva och uppföra sig. Om Gud pratade man knappt, säger Pernilla. Alltså från den dagen jag kom i kontakt med muslimer så hette det att islam är ett sätt att leva. Islam är inte bara en tro. Alltså tron på något sätt, vad Gud handlar om, andligheten var underordnad redan från början skulle jag säga. Det var inte liksom en andlig rörelse utan det var en social rörelse. Och det var idén om att islam är ett heltäckande system, som då tar in alla livets sidor, att det ska ha med det är politik, det är religion, det är alltså allt. Skillnaden mellan Mohammeds första möte med islam och Ann-Sofies och Pernillas berodde på att de kom direkt in i vad de idag kallar en islamistisk rörelse. Och där hette det att islam är ett totalt sätt att leva. Det var en ideologi med krav på hur hela samhället skulle se ut och med detaljerade föreskrifter för varje aspekt av en människas liv. När Mohammed skulle konvertera hade han råkat gå till en moské där en enskildes relation till Gud var det viktigaste. Det var en opolitisk moské. Och kvinnan han gift sig med kom från en vanlig muslimsk familj där man trodde på Gud, men där islamism var något helt främmande. Mohammed tror inte ens att det var så viktigt för familjen att han blev muslim. Att de välkomnades in i familjen igen berodde mest på att de saknade sin dotter. Han gik jo imod alle de såkaldte folk, der er i hans omkreds og i hans nærhed, som han skal bevare ansigt overfor, og som han har en eller anden form for æreskodex i forhold til. Men han valgte sin datter, og det kan jeg kun respektere ham for fuldt ud. Än visste inte hans svärföräldrar att en ny stor konflikt väntade och att de skulle förlora sin dotter igen. För även Mohammed skulle lockas in i en islamistisk organisation och börja praktisera ett islam som skrämde familjen. Men inte heller för Mohammed skulle det vara ett medvetet beslut att bli islamist. Erbjudandet han fick var att fördjupa sin tro, att bli en bättre muslim. Det började med att en gammal bekant hörde av sig. Jeg har jo ikke nogen mistanke. Han er bare den gode gamle ven. Så kommer jeg til hans bopæl, og jeg siger salamu alaikum, og han siger alaikum salam, og vi udveksler høfligheder, og vi sætter os. Og så sidder der to mænd, som jeg aldrig har set før. Men det er jo mine muslimske brødre, sådan, det er min
holdning til det. Ikke? Salam alaikum, og vi udveksler igen en hilsning.